Tjena, mitt namn är Marcus Ylvegård och idag ska jag gå runt och höra med folk lite om semestern och vad de kommer att göra och lite annat smått och gott. Följ med. Se, vad vi har nu. Här har vi första. Mare, du stannar. Jag kommer ta dig, jag kommer ta dig. Ludde, jag kommer till dig sen. Ja, har vi här. Nu blir vi en fassa. Vad tänkte du göra under semestern? Jag tänkte hänga här i Växjö. I Växjö? Ska du flytta in i den nya lägenheten? In i den nya lägenheten. Hänga lite med Malte. Ta hand om honom i sommar. Ja. Inga paraplydrinkar? Nej, det blir nog få av den sorten. Så jävla tråkig. Till Nässén, du sätter dig ner. Nässén, du sätter dig ner! Nej, skämt åsido. Vem i laget kommer att dricka flest paraplydrinkar under sommaren? Jag tror starkt på Pontus Holmberg. Det är en liten avig. Vem kommer att komma tillbaka mest vältränad under semestern? Alltså, om jag bortser från mig själv så tror jag att det kommer vara... Det kan nog vara Joel. Det där ska du inte säga. Det där ska du inte säga. Nej, nej, nej. Så, Ludde Nilsson. Vem tror du kommer ha flest golfrundor i bagaget efter sommaren? Jag vill ju säga Emil Pettersson från början, men jag skulle nog säga du. Här har vi alltid sportsmannen, Joel Persson. Du och Holmberg vann över mig och Emil igår på golfen. Du, jag tyckte inte du var så dålig trots allt. Du räddade dina par och birdie, som man säger så. Fantastiskt utslag från tiden den gången. Kom hit här. Nej. Jo. Jag ska såga dig. Ja, gör det. Emil Pettersson gjorde så att vi förlorade igår på golfen. Hur känns det? Efter... Jag låg på banan efter 9, vad gjorde du? Vad tänkte du göra under semestern? Och umgås med vänner och familj. Bor ni i Sundsvall eller i Ånge då? Sundsvall. Sundsvall, viktigt. Hur är Sundsvalls golfbana? Öjestrand, Emma-banan där uppe. Så den är riktigt rolig. Kanske kom upp och testa på den. Stående inbjudan. Det vet jag. Tackar. Vem tror du kommer väga mest efter semestern? Det är en som ligger där borta som kommer gilla att äta glass under sommaren. Ja, vi har ju kollat, har du sett? Ja. Här har vi Top Prospect Dallas. Hur känns det att ha skrivit NHL-kontrakt? Det är skönt. Skönt? Det var typ det tråkigaste svaret du kunde säga. Vill du inte tacka någon där ute, mamma, pappa, AIK? Ja, jo, det vill jag i och för sig göra. Växjö vill jag också tacka. Varför då? Tacka mig istället för fan jag som gjorde att du skrev. Ställ frågor. Börja om. Fredrik Karlström har precis skrivit ett NHL-kontrakt med Dallas Stars. Hur känns det? Stolt är man. Jag är så stolt över det att du gjorde det. Jag var ändå en del av processen där. Vi tänker på det. Alla där ute, så tänk på Fredrik Karlström, fattar ni? Bra. Ja, det sitter vi med dumdomare här och spelar rätt mycket paddel som målvakten har för att träna snabbhet och sånt. Nej, men det känns du bra. Du får inte svara. Nej, men det är kul. Men det finns ju utvecklingspotential, absolut. Vem är bäst av er då? Det är faktiskt svårt att avgöra. Det är sånt jävla dåligt. Kjellgren tycker att han själv är bättre. Nej, så, ja. Du fast har öppnat upp huset på onsdag nästa vecka. Jag längtar extremt mycket. Jag hoppas det blir av denna gången. Vad säger du om det? Ja, det är ju preliminärbokat, va? Så det kan ju ske ändringar in i slutet. Här, så. Jo, det kan jag tänka mig. Du har ju noll att bestämma där hemma, så det vet vi om. Tack så mycket för att ni tog er tid att titta. Ta hand om varandra i dessa tider. Tvätta händerna och så hoppas jag att ni har det bra. Ciao!